God morgon allihopa! Jag sitter i detta nu och försöker boka biljetter till Håkan Hellström. Det går sådär. Men jag försöker i alla fall. Hoppas att ni mår bra. Jag mår bra, det tycker jag. Och lite stressad inför helgen. Lite mycket att göra. Men det rullar på. Hailey ska tävla. Hailey ska tävla, vilket gör att det är mycket förberedelse för det. Och... jag är mest lite besviken över att vi förmodligen inte kommer få tag i några Håkan-biljetter. För att det är helt smått. Jag satt ändå kö från start. Men det går ingen bra. Så det är lite ledsamt. Men idag då så är tanken att vi ska förbereda hästarna. Oj, nu kommer jag in här. Vänta lite, 2 sekunder. Nej, det går sådär. Kan du hålla lite koll, Robin? Det är så här, den här videon, eller den här vloggen, är i samarbete med Optimal Print. Alltså, ni vet ju att jag pratar ofta om det här att jag gillar att framkalla fotoböcker och framkalla personliga tavlor och posters och jada. Nu är det... Är det så tråkigt väder ute idag? Det regnar och det är ruskigt. Men jag har beställt hem en bok från våran resa på Astrid Lindgrens värld. Jag har beställt andra böcker också från alla andra resor. Men den här blev så tjock för det var så många bilder. Men den har jag beställt från Optimal Print. Och det som är så enkelt och smidigt är ju att via telefonen och appen som jag har beställt den här ifrån. Så lägger du in alla bilder du har i telefonen i appen och så gör den boken av sig själv. Förstår ni hur smidigt? Så att jag ska visa mer av den alldeles strax. Men först så ska jag... Jag måste kolla biljetterna igen. Men som ni ser här, jag valde att göra ett omslag på, om oss på... Kolla på den lilla räkan. Lilla Chloe. Men jag valde att göra ett omslag på oss. Man kan ju ha färger och allt möjligt. Och sen då, så är det liksom... En massa bilder. Sen kan man ju välja layouter. Och nu valde jag ha stora bilder. För att jag kände att jag vill ha en bok där man verkligen kunde följa hela våran dag. Men det som jag egentligen vill tipsa om, förutom då att jag tycker att alla borde göra fotoböcker, vi har säkert, Robin, kan vi ha 20 fotoböcker? Ja, minst. Det är att barnen älskar att kolla i dem, man kan bevara minnena lite längre. Och just nu så har jag en så grym rabattkod på Optimal Print som gäller allt. Men för Reinhold 55 får ni 55% rabatt på hela sortimentet. Jag kommer länka nedan, länka till... själva Optimal Print, jag kommer skriva rabattkoderna, jag kan länka specifikt om ni vill just till fotoböcker, men ni ser allt. Jag ska också gå upp och visa vad jag har satt upp i Haileys rum, för hon har fått posters på sina 2 hästar och sig själva. Men det är sina stora posters, så att de går upp och kollar på nu. Nu håller jag på att gå ett extra steg. Tada! Alla, några utav hennes rosetter. Men kolla här, nu kommer det lite motljus härifrån, men kolla så fint, ser ni de här små hjärtarna? Så där har vi Dolly och Shaggy och bara... Och när jag tog fram den här till Hailey, alltså när jag, för jag köpte hem den här, och så köpte jag en sån här ram som är med sån här, det är magnet, så att du kan byta poster hur mycket du vill. Det tycker jag är väldigt käckt. Jag kommer inte ihåg, men det var på någon butik i Göteborg, någon inredningsbutik som man kan köpa de här checka. Men när jag tog fram den här, alltså hon blev så glad. Hon bara, och så är det så här glansigt material, så är det så här, ja den blir jättefin. Och så har jag skrivit då Shaggy och Dolly som är hennes absoluta favoriter. Och även den är det ju 55% rabatt på. Jag kom på en sak till, att jag vill också länka till själva appen i beskrivningen. Det går ju att beställa antingen via datorn, men också via appen. Och jag upplever att, nu har vi alltid med oss kameran, men även bilderna vi tar med våran digitalkamera lägger jag i telefonen. Så därför tycker jag det är väldigt smidigt att det finns en app som är lätt att hantera. Ja, det är väldigt bra. Men bevara era minnen, för jag kan lova er, både barn och vuxna älskar att kolla i fotoböcker. Så klicka på länken i beskrivningen och nu ska jag åka till stallet. Hästarna ska förberedas för tävling, de ska rakas, de ska fixas och donas. Sen ska jag hämta barnen och hämta lite allt möjligt. Och ja, det är fullt ös och medvetslös. Men kom ihåg rabattkoden, fru Reinhold 55. Så får ni 55% på hela sortimentet. Hej, nu är jag i stallet. Och ska mocka och sen ska jag raka Dolly och Shaggy. Men jag sitter och lyssnar på en dokumentär. Heter dokumentär brukar jag lyssna på för att jag tycker de är väldigt, väldigt bra. Via podcast. Och så lyssnar jag på fosterbarns...
barn som har varit fosterbarn på 50-talet. Och hur hur fruktansvärt, alltså överlag hur fruktansvärt barn hamnar illa till. Och hur samhället sviker och det ena efter det tredje. Och jag blev så berörd, jag blev så, jag måste göra någonting. Jag fick ett meddelande i morse av en tjej som inte ville gå till skolan. Hon var väldigt orolig för att gå till skolan. Och jag bara såhär, vad ska jag göra? Jag måste göra någonting. Jag måste använda mina kanaler till att göra någonting bra. Och jag vet faktiskt inte vad. Har ni något förslag på vad jag kan göra? Så hade jag blivit väldigt glad för det. Jag bara önskar att alla som kollar på vår kanal känner så här inre styrka. Att våga tro på sig själv och våga vara sig själv. Ja, det är svårt. Jag vill bara så här nå ut på så bra sätt som möjligt. Men jag vet inte hur. Men nu ska jag i alla fall mocka. Och göra fint innan jag tar in dem. Det känns som att det kommer regn. Det ser lite mörkt ut där. Men nu ska jag mocka. Och fundera ut vad jag ska göra med mitt liv. Det kan vara en bra början. Har ni sett någon sötare häst? Ja. Hej. Nu är det faktiskt så att Dolly ska rakas igen. För att hon är, man kan inte tro det, men hon är jätte långhårig. Alltså ser ni här. Så att hon ska rakas igen. Och Shaggy också. Så att jag har att göra några timmar framöver där nu. Alltså man som sagt kunde tro att inte Dolly hade så mycket hår. Nu har jag snart rakat klart hela hästen. Och det är riktigt mycket hår. Sen så är det här en helt ny rakapparat och jag ser att det blir lite randigt. Jag tror det kan bero på skäret. Men jag får försöka korrigera det sen. Nu, Dolan! Tada! Nu är ni badad och ni tvättad och ni rakad. Det är så fin! Mi. Ska du få gå in en stund så tar vi Shaggy. Nu är han rakad. Lite blöt. Ni duschar. Och så ser ni här hur mycket hår det är. Det är helt sinnessjukt. Alltså, det är som en del får som ligger här. Japp, aja. Nu ska jag ut och longera Shaggy lite. Och sen ska vi åka hem. Nu kan du utbringa lite. Ja. Så. Nu är jag klar äntligen i stället. Alltså gud, jag har varit här 10, 11, 12, 1, 2, 4 timmar. Och klippt och tvättat och longerat och det var helt sitt, jag lyssnade på hästhoppningen också. Trist för Sverige. Men jag tänkte att jag ska spinna vidare på det där. Så stänger jag av telefonen. Men spinna vidare på det där. Hej hästarna! Hejdå! Spinna vidare på det här som jag pratade om förut. Att vi måste göra någonting åt det här att... Åh, vänta. Nej, jag har hår i ögat. Att killar och tjejer går till skolan och inte mår så bra. Inte gillar det. Kan vi inte så här i bara ett kommentarsfält. Shaggy hår. Kan vara dålig. Det var nog dåligt, det var hårt. I bara ett kommentarsfält. Kommentera. Skriva någonting peppande till den tjej eller kille som sitter där ute. Och kanske inte vill gå till skolan. Jag tror att vi sitter allihopa på någonting bra. Och om vi allihopa... skriver någonting här nere så här, tänk på det här eller tro på dig själv. Det kan vara vad som helst. Det gör inte om det är någonting som har skrivit samma sak, utan ös på med positiv energi. Så ja, gör det. Vi kör på det. Kör på det. Nu kör vi. Hailey ska tävla, vilket gör att det är mycket förberedelse för det och ja, jag är mest lite besviken över att vi förmodligen inte kommer få tag i några Håkan-biljetter för att det är helt smått. Jag satt ändå kö från start, men det går ingen bra. Så det är lite ledsamt. Men idag då så är tanken att vi ska förbereda hästarna. Oj, nu kommer jag in här. Vänta lite, 2 sekunder. Nu är dagen slut för idag. Eller det är fortfarande ljust, men snart mörkt. Och jag ska avsluta den här vloggen. Jag önskar nu att alla ni, först och främst då, glöm inte av optimal print och ladda ner era minnen. Eller beställ hem era minnen. Men jag önskar också att alla kan skicka nu ett peppande ord. Och
kanske om man varit med om mobbning i skolan, hur man kanske fick det att vända och hur man kan få det till att bli bättre. Och att vi liksom kör hela den här vloggen som en enda stort peppmoment. Det hade jag blivit väldigt glad över. Men glöm inte att tumma upp videon om ni gillar den. Så ses vi snart igen. Nu är det helg. Hoppas att ni njuter av helgen. Och eller undrar när det här kommer upp. Så kanske det inte är helg. För oss är det helg i alla fall. Men ta hand om er och ha en jättefin dag. Puss.